Hallå? Hallå? Kör. Kör. Så, hallå. Vem är killen här? Fredrik i Mosse. Okej. Okay. Här är nycklar. Nice, hit också. Vad fan är det? Hittat två Det är stycken. lampan som krånglar. Aha, jag Jag hittade. öppnar den här dörren nu. Ja visst, jag har två nycklar. Jag testar se vad jag kan. Oj. Hej. Hej, upp, upp. Oj. Jag öppnar en annan dörr här nu. Detta Skype eller inte? Det är inte Skype. Nej, det är inte Skype. Kolla in det, va? Det är nyckel på byrån här. Jag har tre nycklar. Är han... Undrar om vi kan monster? Det vet jag Nej, inte. han... Så alltså jag vet fan det här med kofoten alltså. Jag fick ju ner. Du måste ha nycklarna för det är det dörren alltså. Ja. Det är jobbigt, man kan inte säga någonting liksom när ni är borta. Men Nej, det är bara att göra ut, gör ut. Har du testat den där dörren här bakom eller? vilken då? Nej, jag har inte testat någon dörr alls. Följ med mig. Vi måste hålla ihop så vi kan. Den här gick inte. Någon får alltid vilja... Pantorinvägen. Vi är här i hallen. Vi är här i Ja, hallen. vi gör en sån här squad. Någon får alltid gå baklänges och kolla bakom. Åh, fan. Vi går och kollar här borta i ballroom. Nope. Alltså de dörrarna som har en skylt på, de har Ja. en skylt på nyckeln också så man ser vilken som vilken. Ah, jag har en grön. Rätt. Jag ser inte vad det står. Om vi någonting med Q tror jag och ett, det slutar på digg tror jag. Dick. Digg. Åh. Room. Här. Jag hittade ett rum. Var tog Ville vägen? Ville. Långt borta. Ja, vi kan inte höra honom. Han kan bara gå runt bara hallå. Oh shit, oh Förlåt. shit. Bra jobbat. Är han här? Ja, Vet jag hallå. ut Hej, honom Ville. som Hej. fan. Nej, han var inte här. Det borde ju finnas en nyckel här inne. Vad fan, kan någon lugna ner sig? Det jobbigaste är att vara inne. Jag håller inne C typ hela tiden. Det jobbigaste är att bara flytta på Jag sig. ser bara att de flyttar på sig. Nej, hitta den. Det var Jag håller vakt. spika. Det ska vara en ny grej någonstans. Det behöver ju inte vara det. Ni behöver inte vara det. Men det här, nej det är Det är ju spikar. dumt det här. Nej, det är spikar. Fan, det är ingen nyckel. Hallå? Hallå? Ja, Hej, hej. hej, hej. Undrar det så att man kan, undrar man typ skriker om ni liksom hör det fast. Ja, det låter högre. Ja, jag vet inte, jag såg något. Det vore, alltså det vore, vänta. Christian. Christian, så. Det vore ju Ja, ballt vad du if, ville. jag vet inte, han är ute och håller vakt. Ville? Okej, tack. Ja, här. Alltså, okej, vi verkar inte vara någonting. Vi... Ja. Hör ni inte mig? Jo, Jo, men det är att vi vi är för hörde långt bort. dig nu. När Ska vi var vi? inne hörde vi inte dig här ute. Ska vi smyga eller ska, vänta, just det. Smyg när vi ska Ja, testa smyg på som öppna fan. dörrar. Smyg helt. Oj, ja, det funkar inte. Jag hör fortfarande ganska mycket när du försöker öppna den. Han kommer, han kommer, han kommer! Han är här, han är här! Han ser oss inte. Eller? Han ser dig! NEJ! Han ser dig! Sutt still!